Hej på er och välkomna tillbaka till våran kanal. Vi fortsätter alltså resan i Namibia. Det är 13:e filmen det här. Och de andra filmerna finns att se om ni går in på våran första sida under spellistor. Ja, ni vet, efter den fantastiska resan vi gjorde i Sossusvlei så åkte vi inåt landet igen. Vi hade ömse väder faktiskt. Det var både regn och sol. Men sen efter några dagar så var det dags igen att åka ut mot havet. Och den här gången till en väldigt annorlunda plats som vi hade läst om och som vi var nyfikna på. Så nu ska ni få hänga med dit. Nu är det diamanter som vi är intresserade av. Vi får se vad det blir. Det har gått några dagar sedan sist och nu är vi på väg ut mot havet igen till Lüderitz. Och vad är Lüderitz då? Ja, det är en gammal kolonistad eller en stad sedan kolonitiden med gammal bebyggelse med tysk arkitektur. Och den ligger fint nere vid havet. Det är alltså en hamnstad också. Och vi hittar en fin plats att sova på nere vid havet. Ute på en liten halvö. Killen som tar upp campingavgiften, han kommer gärna och sitter och pratar med oss en stund. Och vi får en bra kväll där innan morgondagens stora upplevelse. Och det är spökstaden. Så här började det. Året var 1908. August Stauch, han jobbade vid järnvägen. Och han anade att det kanske kunde finnas diamanter här. Och då bad han en av sina arbetare att komma till honom om de hittade någonting som kunde se ut som en sten som såg ut som en glasbit. Ja, och arbetaren Zacharias Leval, han hittade den här glasbiten. Inte visste han då att han satt igång en viktig utveckling. Omkring 500 personer kom att bo och jobba här i den här byn. Det fanns kasino, det fanns teater, det fanns skola och det fanns ett sjukhus med 250 bäddar och det fanns den första röntgenapparaten i södra Afrika. Så det var inte lönt, förstår ni, att försöka svälja en diamant, för då blev man upptäckt. Det var en otroligt märklig känsla att gå omkring där bland husen som låg halvt och nästan helt begravda utav öknen som hade växt in i husen. Man kan se och förstå att det har varit en fin plats. Det var fin arkitektur, det var dörrar och trappräcken som fanns kvar med fina trädetaljer. De sista som lämnade Kolmanskop, det var 1959. Men då hade diamantbrytningen upphört för länge sedan. Vi fick också veta några saker som var viktigt och några förbud som fanns här som besökare. Och det första var, vi fick inte röka på området. Och det andra, du får inte ta med sand eller sten. För eventuellt så skulle det fortfarande faktiskt kunna finnas diamanter här. Och de fick man ju inte ta med sig hem. Och för det tredje, du går här på egen risk och se upp för ormar, för de kan finnas här. Till saken hör att David och jag hade redan gått omkring där och jag tror inte vi var särskilt uppmärksamma på ormar. Men
vi såg ändå inga ormar. Det fanns också ett museum där och rum som man hade börjat bygga upp för att visa hur det hade sett ut under den tid som det var befolkat här. Och som jag kanske inte har sagt men som det ändå var, så var ju det här tyska familjer som kom från Tyskland hit och bodde och jobbade. Ja, vi hade ju läst också lite grann om vad som kunde hända med diamantsmugglare, så vi höll oss ifrån det där med att ta med oss någon diamant. Det fanns också historier beskrivna i det här museet vad som kunde hända. Hela vägen före vi kom till Kormanskop och efter när vi körde därifrån så fanns det stora skyltar med förbud att man inte fick plocka med sig någonting. Så vi gjorde ju förstås inte det. Alltså jag tänkte lite sådär att det är bara några dagar kvar till vår bröllopsdag. Kanske jag skulle kunna få en diamant, men det fanns att köpa där. Så vi gick och kollade lite. Ja, sådär 21 000 spänn. Jag tänker att det får nog räcka faktiskt med att vi gör den här resan, och det känns som att den var nog lite mer värd än 21 000 spänn och en liten ynklig diamant. Vad är det? Ja. Men vet ni, han gjorde faktiskt ett litet försök ändå. Visst är det en fin gest av mannen i mitt liv. Inga bilder kan ge rättvisa åt det ni nu ska få se, men vi gör ett litet försök. Ja, så kommer vi till den sista sevärdheten, sista check på listan som vi har i Namibia, och det är Fish River Canyon. Det är världens näst största canyon och Afrikas största. Den är cirka 100 kilometer lång och uppemot 25 kilometer bred, och på vissa platser så är den som djupast 550 meter. För den som älskar att vandra så är det möjligt att gå på hike, och då kan man starta vid den här punkten där vi befinner oss och gå cirka 85 kilometer, och det brukar ta så där 3-5 dagar. Men vissa perioder så är det översvämning och då är det inte tillåtet att gå, och man får bara gå med guide. Det kan bli väldigt varmt där nere, cirka 45 grader, och kanske inte finns någonstans att skydda sig. Man måste också ha läkarintyg för att få gå där. Ja hörni, vi är liksom helt uppfyllda av allt det vi har sett och fått uppleva. Så egentligen så kanske inte det behövs några ord. Men på något vis så känner vi att vi vill avsluta den här filmen också på ett bra sätt. Och summera lite grann vad Namibia gett oss.
Jag vet att jag har sagt det här så många gånger, men jag säger det igen. Det här landet, det tog också vårat hjärta. Människorna vi mötte och allt det vi såg. Vi har inte så mycket bilder på människor här, men vi har valt att inte plocka med dem den här gången, utan vi har valt att visa på naturen. Nej. Ja hörni, det här var vårt Namibia. Och vi hoppas verkligen att ni har tyckt om att följa med oss. Och följ med till nästa film. Det blir den sista filmen på den här resan. Och då går vi över gränsen till Sydafrika. Har ni tyckt om det här så gilla gärna. Skriv en kommentar. Och prenumererar ni inte så gör det. Det kostar ingenting, det är gratis. Tack så hemskt mycket för att ni följt med oss och vi ses i nästa film.